Välkommen Anders Grandin. För andra gången träffas vi. Denna gång digitalt. Det var ju väldigt trevligt senast då jag fick följa med en sväng genom Umeå ut. När vi träffades sist så presenterade du dig. Men vi kom aldrig in på djupet riktigt vem du är. Vem är Anders Grandin? Ja, vem är jag? Jag är 25 år, fyller 26, från Stockholm. Och jag är en vanlig grabb som har haft stort intresse för att resa hela livet. Jag pluggade alltså flygteknik på gymnasiet, så flyg har varit mitt stora intresse hela livet. Och det är någonting jag vill fortsätta med senare. Men sen så har jag också kommit in väldigt mycket på just äventyr. Sådär. Jag är uppväxt på Kungsholmen i Stockholm. Pluggade på Bromma gymnasium. Och sen efter gymnasiet så tog jag lite sabbatsår. Pluggade först i Kina. Och sen efter det så gjorde jag lite olika jobb. Jag var bland annat Foodora-cyklist i Stockholm. Jag började plugga på universitet och gjort det i 3 år. Tog examen 2023. Och sen jobbat med lite olika grejer. Men har haft den här planen och jobbat mot det här målet. Så. Vad var det som tände gnistan? Alltså, var det någonting redan från barndomen eller vars kom den här äventyrslustan ifrån? Den har alltid funnits med mig. Jag tror att den har kommit från min mamma. Hon reste runt väldigt mycket när hon var ung till massa olika ställen som inte var så vanliga på den tiden kanske. Men den här riktiga gnistan för den här typen av äventyr, det kom i Kina när jag pluggade där och när jag då lärde känna den här tysken som, som tog med mig på det här riktiga äventyret på landsbygden. Och fick sova i en fängelsecell bland annat. Exakt, det var liksom höjdpunkten. Och efter det så bara, nu måste jag göra mer och mer av det här. Jag började liksom läsa om mycket äventyrare. Jag fick göra en kropp som idol och sådär. Läste väldigt mycket om han och hans äventyr. Så tog jag mig igenom den här USA-grejen och sen åkte på lite kortare äventyr i Europa. Men jag hade den här drömmen om att cykla på Sidenvägen. Den har funnits länge. Jag vet inte exakt var den har kommit ifrån, men bara det vore väldigt mäktigt att göra. Så den här drömmen har funnits länge. Och nu hittade jag ett bra tillfälle att göra det. Är det så att du har familj eller någon nära? Eller är du så att säga fri som fågel just nu och väljer att göra det då? Eller är det någon som väntar där hemma på dig? Nej, jag är fri som en fågel. Och jag tror att det skulle vara svårt att göra en sån här grej om man hade något typ av förhållande. Och du berättade ju sist om din pappa som var författare och som var en del av inspirationen för den här resan. Och din mamma som var från Lycksele, är hon fortfarande i Lycksele? Nej, hon bor i Stockholm. Jag har bott i Stockholm i väldigt många år. Så en kreativ far i alla fall, en resenär till mamma, en kreativ syster också har du nämnt i en av dina filmer. Har du fler syskon också? Jag har min bror Mattias som är tennisdomare som då reser runt i stort sett hela världen och dömer tennis. Han är i Wimbledon och Paris och ibland Sydamerika och överallt i Sverige. Och så har vi min halvbror Alf Grandin på min pappas sida. Alf är forskare inom cancerforskning och immunologi. Hans söner är äventyrslystna och vi var ute och seglade i somras så de är ruskigt duktiga på det. Och syrran reser runt väldigt mycket med sitt också. Jag är just nu i Italien på ett så här konstnärsresidens. Så men det är en familj som reser runt väldigt mycket. Jag hör det verkligen. Och kreativiteten finns där hos din far, din syster, mamma och brodern också? Ja, mamma definitivt. Hon är en duktig målare, alltså konstnär. Konsthistoriker och skriver mycket böcker och forskar om arkitekturhistoria och konsthistoria och sådär. Men jag ser ju också att du har ju också något kreativt sinne också i och med att du filmar och delar med dig av det du gör nu. Men är det kreativa processen, är det någonting som följer med dig också i vardagen när du inte delar med dig av extrema resor till exempel? Är det någonting som i övrigt intresserar dig? Inte riktigt fick jag det arvet. Att jag har alltid tyckt om att göra filmer och videos.
liksom, i skolprojekt och sådär. Jag fick inte så mycket det konstnärliga Du, med du mig. gör det när du har någonting att visa upp, kanske inte för sakens skull bara, utan men när du har Ja, någonting exakt. då är det... Ja, ja men du gör det bra. Nästan varje dag så lägger du upp någonting. Hur mycket tid lägger du ungefär på att dokumentera och sen klippa ihop det här för att dela med dina följare? Jag tar ju lite filmsnutter ut med dagen sådär. Och det tar inte så mycket tid. Om jag ser något coolt, tar jag upp mobilen och filmar. När jag ligger i tältet, då klipper jag ihop det till en liten film. Och det kanske tar en halvtimme, 45 minuter ibland. Och så väljer jag någon schysst musik. Så det tar inte så lång tid faktiskt. Jag kan tänka mig att processen blir snabbare och snabbare också ju mer du får göra det, allt eftersom. Ja, exakt. I början var det lite knackigt. Man kan se hur mina videos har utvecklats lite grann. Du sammanfattar dagarna väldigt bra och du väljer som schysst musik passande teman också beroende på var du är någonstans har jag märkt. Ja. Men vad var det senaste du jobbade med innan resan och hur finansierar du en sån här resa? Ja, men det senaste jag jobbade med det var på ett cybersäkerhetsbolag i Stockholm. Jag jobbade med affärsutveckling där. Det var verkligen kanonjobb. Hade jättekul. Grymma kollegor, bra bolag. Men under den tiden jag jobbade där, jag stoppade verkligen undan allt jag tjänade. Jag unnade mig väldigt lite och åt och levde väldigt enkelt. Och jag hade ett tydligt mål. Så här mycket pengar behöver jag och så stoppade jag undan tillräckligt liksom. Så det var inte kanske roligaste tillvaron under senaste året. Jag unnade mig inte speciellt mycket, gjorde inte så mycket roligt. Men jag visste att om jag bara håller mig till planen så kommer det bli bra till slut. Hur många länder har du rest till förut? Hur många har du under ditt bälte? Jag har 50 länder på bältet. Eller 51 Oh. nu. Jag betade av väldigt många länder sommar 2023 med min kompis när vi liftade i Balkan. Då tog vi oss runt till alla länder i Balkan. Man kan beta av ganska många länder på kort tid i just Europa och Balkan. Jag har varit ganska mycket i Asien, i Kina, pluggat där, men också i Sydostasien. Och så har jag varit i Sydamerika, Argentina, Brasilien, Uruguay. Så jag är 26 nu och har gjort av de här 51 länderna. Jag blir 43 och jag kan räkna nog länderna på en hand, de ställen jag varit. Men ja, det är imponerande. Men när du varit på så många olika ställen, kan du något språk förutom svenska och engelska? Jag kunde en gång i tiden hyfsat bra kinesiska. Och den ligger kvar lite grann. Jag kan inte hålla några djupare diskussioner på kinesiska, men jag kan ta mig runt i alla fall. Och det kommer jag definitivt få användning av när jag väl kommer dit. För engelskan där, inte alltid kanon. Och sen så har jag också pluggat franska länge. Pluggade också i Frankrike, utbytestermin. Så den är helt okej också. Absolut inte flytande. Vad är din favoritplats i världen just nu? Om du skulle få fara till en plats. Då hade jag valt Rio de Janeiro i Brasilien. Jag gillar brasiliansk kultur. Jag älskar brasiliansk musik. Som mina följare kanske har förstått. På universitetet då var jag och en kompis med och startade Brasilianska sällskapet. Så vi anordnade massa typer av så här brasiliansk fika och vi hade en samba-lektion och vi besökte ambassaden och lite sådär. Jag har ingen koppling till Brasilien så, men jag tycker det är ett väldigt häftigt land och vackert språk och fin natur och god mat, bra musik. Så. Jag hade valt Rio. Härligt. Du betar av favoritmat och favoritmusik där också. Och vi hoppar över till favoritträningstyp. Du sitter mycket på cykeln och så vidare. Men om du skulle få välja en form av träning, vad skulle det vara? Men det är då alltså calisthenics. Kroppsträning eller bara använda sin kropp. Så här, romerska ringar med vikter. Det var typ bara det jag tränade i höstas när jag var på gymmet. Och det gav fantastiska resultat. Jag kände mig verkligen urstark från det. Och jag tycker det också är mycket roligare än att träna med bara sitta i maskiner eller bänkpress och sådär. Du visar ju upp det i vissa klipp också. När du tar en paus och du kör chins och du håller i cykeln med fötterna. Eller om du är inklippad eller om du, och gör dem. Jag låser fast dem på något sätt. Är det mest för att få den träning och balansera upp överkroppen också? Eller är det också för att sträcka ut ryggen och sådana saker? Eller är det också mycket show? Nej, men det var ju den typen av träning jag brukade göra nu i höstas. Alltså kroppsvikt
med vikt. Och då brukade jag bara ha en 20 kilos vikt eller något där. Och cykeln med packning väger typ det. Det är lite opraktiskt att ta med sig en 20 kilos vikt med sig på resan. Så då kan jag lika gärna bara kroka fast benen i cykeln och göra det här istället. Jag är medveten om att jag kommer troligen tappa väldigt mycket muskler under den här resan. Överkroppen. Så då när jag väl får chans, då tar jag gärna en liten träningspass för att hålla det igång i alla fall. Ja, men det är ju inspirerande också att du gör det, ids göra det när du lägger så mycket tid på cykling, och det i sig är ju väldigt energislukande. Så det är ju starkt att lägga in lite variation också, tycker jag. Om vi går över till resan hittills då. Om du skulle berätta om den, vilken rutt har du tagit och hur förplanerad kontra ad hoc och impulsiv är den väg som du väljer? Jag började i Karesuando och sen jobbade mig ner mot kusten. Så Luleå, Umeå, Sundsvall och sen lite så ungefär i höjd med Söderhamn. Då vek jag om mot landet och tog mig neråt men raka vägen typ till Lund där jag vilade lite. Och sen båten över till Danmark, åkte genom Danmark och sen från Gävle till Rostock och Rostock ner till Berlin. Men det har inte riktigt varit exakt som jag hade planerat. Jag tänkte först ta en liten annan rutt i Sverige. Typ åka via Göteborg och sådär. Jag kände att jag behöver inte ta en längre rutt bara för att, utan det här är en lång resa. Och istället för att bara cykla längre, ta lite vilodagar här och var för att låta kroppen återhämta sig. Nu är jag här i Berlin. Det blir en ganska lång vila här. Jag kom hit snabbare än vad jag tänkte mig. Och jag har lite grejer att göra här senare i veckan, så därför stannar jag. Det kliar lite i benen. Jag hade ju faktiskt velat åka ut och cykla. Men som sagt, kroppen ska hålla väldigt länge. Jag har väl typ 5 månader kvar på vägen. Så här 12 500 kilometer kvar. Så relativt ung ålder, väldigt klok redan. Jag vet inte om jag hade gjort likadant. Ens nu. Har du bommat, gjort någon riktig miss, kört fel någonstans? I norra Sverige var det lite knepigt att följa cykelvägarna där. Jag använde olika typer av navigeringsappar och sådär. Google Maps eller Komoot. Och de leder mig in på vissa vägar som inte direkt är vinteranpassade. Man hamnar ganska ofta på långa skoterspår som är helt omöjliga att cykla på. Jag ödslade väldigt många timmar på det. Också om man håller sig längs med kusten i norra Sverige, det är svårt att hitta cykelvägar. Eller bara bilvägar som inte är E4. Så det har varit några sträckor då jag har varit tvungen att cykla på E4. Och det har varit riktigt obehagligt. Som mest var det kanske 1 mil. Om jag hade kanske planerat rutten lite bättre innan så hade jag kanske sluppit det. Men jag brukar inte planera så mycket i detalj innan jag ger mig ut på något sånt här. Nej, men du får ju samtidigt överraskningar, kanske på ett annat sätt också, när det inte är så planerat, på gott och ont. Ja. Vilken del av resan har varit värst sett till orken hittills? Ja, alltså värsta dagen, det var ju utan tvekan sista hela dagen i Sverige, i Skåne, från Markaryd till Lund, med hästlängder, det jobbigaste på hela resan. För det var sån stark motvind. Det var liksom 8-9 sekundmeter rakt framifrån i 5 mil. Jag trodde ju att Skåne skulle vara lugnt och skönt och platt. Jag cyklade ner i våren. Jag tänkte att det här kommer bli ett paradis liksom, jämfört med Norrland. Men när jag var där på cykeln och bara kämpade för varje meter, då längtade jag upp till kalla Norrland. Som åtminstone var vindfritt. Så det var det värsta. Men det är också lite så här, när man vet att man har målet rätt snart, då blir det alltid lite tuffare på något sätt. Det känns så långt borta för att man är så nära på något vis. Ja, exakt. Har du någon gång bonkat riktigt hårt? Blivit totalt tom på energi? Du bara går inte. Nej, inte på den här resan faktiskt. Det var en tuff morgon från Lansjärv till Överkalix. Då vaknade jag upp på morgonen i tältet. Jag hade bara en liten Snickers och det var liksom frukost. Och sen hade jag 5 mil till Överkalix. Jag gjorde en liten missbedömning där. Jag trodde att macken som jag skulle tälta bredvid, typ, att den var bemannad, men den var obemannad. Jag var inte helt slut på energi ändå, men det var nära. Första turen jag tog i Kina, där bonkade jag varje kvart, kändes det som. Då hade jag aldrig gjort något liknande. Ja, men det talar lite grann om din fysiska förmåga. Om du kan bonka varje kvart och så komma tillbaka, det är starkt gjort. Det är starkt.
du sa att det var inte så roligt efter E4 någon gånger, men vad var de mest skrämmande händelser du varit med hittills på den här resan? Första dagen, eller andra dagen uppe i Norrland, när det var riktigt kallt. Jag kände att jag inte fick någon energi alls från maten eller något. Jag började känna mig väldigt liksom lightheaded och förvirrad och tappade liksom känsel i fingrar och fötter och allt. Så det var lite obehagligt. Och jag bara tog liksom pauser varje kvart och bara hur hela friden ska det här gå? Liksom. Men så fort jag sen kom ut på bar asfalt, någonstans i närheten av Vittangi, då släppte allt. Då bara, okej, nu rullar vi. Det här kommer gå bra. Men det kan ju vara skönt att vara med om en sån där motgång i början. Ja, men exakt. Och sen dess har det bara rullat på fint. Visst, det har varit jobbigt, men jag kör ju som sagt inga brutala distanser varje dag, utan jag fokuserar på att ta det lugnt och liksom kunna återhämta mig, ja, få en god natts sömn och ta en del pauser under dagen, vissa längre. Vad är det märkligaste du har varit med om hittills? Jag tittar på videon du la ut dagen som vi träffades. Kvällen där så träffade du något ungdomsgäng som hade något partaj och körde fyrhjuling och bakhjulet och de skulle tända någon brasa och det såg ut som bensin och elden gick in i pipen på. Jag bara cyklade, jag var ursvulten och trött och hungrig. Det var kvällen under dagen vi träffades. Jag var så inne i vårt snack och videon att jag bara glömde att planera dagen när vi hade skilts åt. Då såg jag, okej, det finns ju ingenting här ända fram till Nordmaling. Så då, ja men det var bara att pinna på. Jag gick typ 2,5 mil utanför Nordmaling och så ser jag en eld på höger sida av vägen. Jag tar upp mobilen, filmar den. Det såg lite trevligt ut. Och så hör de ropa, hej kom hit! Absolut, det verkar ju skittrevligt. Får direkt en burgare i handen från en ko som har slaktats 100 meter bort. Lär känna ett riktigt skönt grabbgäng. Och ja, men det är en kanonkväll. Man kan se det här i min kartapp. Vi är där ett tag och sen tar vi en bil och sticker in till Umeå och går på någon så här skoterfestival. Vi är där några timmar och sen tar vi bilen tillbaks. Så om man kollar just där uppe i Nordmaling så kan man se att min rutt har tagit en liten sådär. Det är inte en GPS-error. Nej, det är inte det. Men jag började cykla exakt där jag slutade cykla. Så. Men jag träffar på så mycket folk över hela Sverige som har liksom bjudit in mig och sova i deras hem. Och... Jag tänkte på det. Har du stött på någon riktigt så här supertrevlig som du inte kan släppa och hjälpsam människa? Och har du stött på någon riktigt surpul? Familjen jag träffade upp i Burträsk. Snällaste personerna man kan tänka sig. Och det har varit så många, jag kan inte nämna allihopa, men snickaren Pontus utanför Arboga. Fantastisk grabb. Väldigt duktig snickare och bra person. Och otrolig kock också. Jag käkade faktiskt den bästa burgaren jag någonsin ätit. Det var hemma hos honom. Det var ett vildsvin, färskt vildsvin som hade kommit in. Som han hade fått från sin morbror eller något. Som jag gjorde smashburgers på. Och det var liksom kombinationen av du var helt utsvulten efter en lång dag på cykeln. Jag kom dit när det var mörkt och kallt. Så det var faktiskt bästa burgaren jag någonsin ätit. Och sen surpuppor. Inga i Sverige. Inga i Norge. Men här i Tyskland har jag sett på några faktiskt. I förrgår när jag rullade in i Berlin. Då blev jag skriken på av 2 separata personer som jobbade på bensinmackar. 2 olika bensinmackar. För att jag inte förstod vad de sa. Det var någon så här meny. Man får en baguette och en cola eller något. Och jag sa det och hon sa någonting till mig. Jag förstod inte och då bara höjde hon rösten och liksom men typ skrek på mig liksom. Och det hände inte bara en gång. Verkar rimligt. Fullt rimligt. Exakt. Och då kände jag mig inte jättevälkommen. Men sen blev det mycket bättre senare när jag väl rullade in i Berlin och sådär. Så nu känns det kanon att vara i Tyskland. Men just då var det lite deppigt. Alles gott. Apropå du nämnde det med vildsvinet att du käkar. Har du sett några vilda djur som du har blivit fått se någonting speciellt? Ja, mycket renar uppe i Norrland. Sen, jag såg en död råtta på E4 och jag såg den och tänkte liksom, det var som ett tecken. Jag såg den och bara, det här är varför jag inte borde vara på E4. Jag såg den och tänkte, det här kommer vara jag om jag inte lämnar den snabbt. Ja, förlåt, jag skrattade till där. Det var bara vilda djur och sen död råtta på E4. Det lät bara så. Ja. Nej, men jag förstår symboliken där, att det kändes otäckt. Ja,
Och sen vad mer? Jag har sett lite ormar. Inget galet än. Men, Jag tänker att det här är ju säkert. ganska lugnt intro till djurens värld. Kontra vart du kommer att vara senare, så kommer du säkert stöta på mer intressanta saker där. Men apropå när började den? Vilken mat var godast i Sverige? Det var början. Absolut. Alltså jag käkade ju väldigt mycket Biltema i Sverige. Jag har aldrig riktigt förstått grejen med Biltema förrän nu. Så det har blivit väldigt mycket raggmunk där och de här Biltema-bakelserna har jag käkat väldigt mycket av. Men när man cyklar långt och man är trött och hungrig, då smakar ju allt fantastiskt. Det har blivit mycket pizzor längs med vägen och den bästa pizzan i Sverige skulle jag vilja säga, det var på Chaplins i Värnamo. Vilken mat var godast i Danmark? Smörrebrödet. Besökte ett litet smörrebrödskiosk typ i danska Nyköping. Han som ägde stället, han blev ganska intresserad av min resa och berättade att han hade själv kört turistbuss från Danmark till New Delhi för några årtionden sedan. Och det tog honom 65 dagar. Ja, vi hade lite gemensamt plötsligt. Och det var fantastiska smörrebröd. Han gav mig några att ta med på vägen också. Som jag sen åt på båten över till Rostock. Så det var det bästa. Där du träffade någon som du träffade tidigare på resan och cyklade med? Så var det så? Ja, exakt. Det var Simon. Han träffade jag i Lund när jag cyklade med till Malmö. Och Simon, han är en riktig liksom, hardcore långdistanscyklist. Han har cyklat över USA. Han har cyklat från Riksgränsen till Ystad på typ 6 dagar eller något. Han cyklar fort. Och han har också deltagit i väldigt många så här, bikepacking-race. Typ. Och sen några dagar senare när jag är på båten över till Rostock, då lägger jag ut något på Instagram och han säger bara, ska du med upp och ta en öl? Jag bara, va? Vad menar du? Han bara, jag är på båten. Han skulle till Warszawa med några kompisar och vi råkade hamna på precis samma båt. Vilket är ganska otroligt, det går ju typ 10 båtar om dagen. Vi går vidare på sista mattemat här. Du har en återkommande dryck. Det är yerba mate. Det är ett argentinskt och uruguayanskt te som det har massa hälsofördelar. Det är lika nyttigt som grönt te, lika starkt som svart kaffe. Smakar riktigt bra. Och det har jag druckit nästan dagligen sedan jag var i Argentina 2020. Men då har du med en ganska stor stash av den då? Jag hade med typ 300 gram. Men nu börjar jag få slut på mitt lager. Så jag måste skaffa mer. Nej, men det är en nice liten boost att få. Vad var den vackraste delen i Sverige, den vackraste delen i Danmark och hittills i Tyskland? Men norra Norrland, väldigt vackert. Bergen och snön, fantastiskt vackert. Från Markaryd till Lund. Det var också ofantligt vackert. Trots att det var så jobbigt så var det helt makalöst vackert. Höga kusten, otroligt fint. Så dit vill jag verkligen åka tillbaks. Att cykla längs med Vättern, fantastiskt vackert. Jo, otroligt. Och sen i Danmark så var sträckan då från Köpenhamn till Ore, där jag övernattade andra natten i Danmark. Det var helt magiskt. Och i Tyskland, men det har varit hyfsat vackert här i norra Tyskland. Lugnt och det har varit bra väder och platt. Liksom. Så jag är glad. Har det varit några områden eller orter som har haft extra bra infrastruktur för cykling? Hela Danmark var fantastiskt. Ja, men ett totalt cykelparadis. Jag stötte på väldigt många andra långdistanscyklister där också. Och sen har norra Tyskland varit bra. Det finns bra med vägar. Det var lite tuffare i Sverige. Jag tror det har att göra med just att jag började under vintern. Det hade varit bättre om jag började under sommaren. Sådär. Men det känns ändå mer cykelvänligt här än uppe i Sverige. Vad var det kallaste du var med om? Och vad är det varmaste du haft hittills? Det kallaste, det var någonting så här -10, -8. Så ändå inte fruktansvärt, men det var definitivt kännbart. Det var någon av de första dagarna uppe i norr. 1,5 vecka senare, då cyklade jag i shorts och t-shirt i Sundsvall, 17 grader. Det var helt otroligt. Men sen blev det kallt igen och har varit ganska milt fram tills Tyskland. Här var det typ 23 grader för några dagar sedan. Nu har du sådär optimala tempen. Och så sen nu blir det närmare oss sommaren och varmare länder och så att det ska bli intressant att följa dig och se hur du tar dig an de utmaningarna när det kommer de här temperaturerna som kan vara lite vassa. Det kommer snart bli tufft. Turkiet, dit jag kommer om typ en månad. Jag är lite rädd för just det. Värmen där. Men
det får man bara ta sig igenom. Det blir ju lättare nu för dig, kan jag gissa, att när du ska använda tältet, att det är inte lika... När det är kallt, minusgrader, allting blir ju eländigt när du ska hålla på. Frusna fingrar, frusna grejer, saker och ting. Det blir spröda material som lättare går sönder och sådana saker. Så nu är det ju bättre till, men hur trivs du med tältlivet? De gånger som du sover i tältet? Jag trivs bra. Ja, jag har ett väldigt lätthanterligt tält. Ett väldigt litet enmannatält. Det går fort att sätta upp och ta ner. Så det är helt okej. Jag har campat vilt ute några nätter också. För jag såg bara några dagar sedan så avslutade vi, tror jag, med natt i det vilda. Man framgick inte ifall du tog fram tältet eller inte. Man såg då lagt ner cykeln och tänkte, var han slut nu? La han sig bara i gräset? Eller hur blev det? Det blev tält där. Mm. Men jag var ganska nära liksom, en bensinstation och sådär. Så jag vill inte filma för mycket med lampan. För i Tyskland så är det lite känsligt vad man får tälta och inte. Jag ville hålla mig lite gömd där. Ja, det är sådana saker som du måste ta hänsyn till nu under resan. Olika länder, olika lagar, olika kultur och så vidare. Det blir spännande att följa. Är det någonstans som du känner redan nu att det där du tror att det kommer att vara en utmaning? Ja, men det kommer nog bli det ju längre österut jag kommer. Kina har ju gjort en sån här resa för och tältat under, så det känns ändå rätt så safe där. Men just de här centrala asiatiska länderna, jag vet inte riktigt vad som gäller där. Vad man får göra, vad man inte får göra. Och språkbarriären där kan ju också bli ganska tuff. Så det är lite sånt. Men jag är inte så orolig ändå. Nej, du verkar inte vara en orolig person av det jag har sett hittills. Verkar väldigt öppen och så här, så jag tror att vara öppen i sig och som framåt så här och inte... Du ger inte intryck av att vara som ett hot eller surpul på något vis. Så att jag tror att det öppnar ju dörrar givetvis. Vad är den längsta sträckan någon främling har cyklat med det hittills? Det var Axel uppe i Hudiksvall. Hudiksvall till ett ställe ganska nära Söderhamn. Och han hängde med typ 6 mil. Och det var längsta sträckan. Och det är härligt att cykla med dem. Tiden går ju väldigt fort då. Jag såg din video idag där du visade din utrustning då, och det är ganska imponerande hur mycket du får plats på så liten volym. Men det som inte framgick i den videon, det var ju för du använder bibs, vadderade brallor. Ja, vadderade cykelbyxor. Ja, använder just det. Nej, jag gör inte det. Jag har med mig ett par, men de har inte behövt komma fram än. Jag vet inte. Det är bara funkar bra att köra i de här. Cargobyxorna jag har eller shortsen. Har du med dig några reservdelar förutom slang och eventuellt, ja, du har punkafix också. Om man bortser från verktyg och sånt. Men är det något annat du har med dig? Nej, jag har faktiskt inte med mig något annat. Men du gillar att resa lätt, sa du sist. Jag gillar att resa lätt. Jag har inget kök. Jag tar med mig väldigt lite mat och sådär. Ju längre österut jag kommer och ju mer liksom avlägset jag hamnar, så kommer jag göra lite uppgraderingar på cykeln. Kanske sätta på en pakethållare för att kunna ta med mer frakt, alltså mer mat och vatten och reservdelar och kanske ett litet kök också. Just när jag kommer ut till Asien och där, ja, det kan vara väldigt långa sträckor där utan någonting. Men än så länge när jag är i Europa så vill jag bara köra så lätt som möjligt. Ja. Kom du att se över utväxlingen också då? Eller känner du, baserat på det du gjort hittills, att det kommer att funka även med branta, långa backar? Eller kände du att du kommer att kanske behöva lite lättare utväxling på sikt? Än så länge så känns det bra. Jag har inte känt något behov av att ändra på det. Så jag kommer nog köra. Du är stark alltså. Du... 44 fram där, det är saftigt. Jag säger igen. Det är coolt. Har du några specifika delmål som lockar? Någon plats som du ser extra mycket fram emot? Jag ser väldigt mycket fram emot hela Centralasien. För det är mystiskt ställe, en mystisk plats för mig. Jag vet inte mycket om de där länderna. Det ska bli väldigt, väldigt spännande att komma dit och träffa folk och bara uppleva kulturen på plats, på cykel. Men sen, jag är också taggad på Turkiet. Jag har aldrig varit där och det ska bli väldigt spännande att korsa det landet. Såklart Mongoliet. Gör det på häst. Det kommer bli ballt. Det är väldigt lite människor i Mongoliet. Världens minst tätbefolkade land. Och sen kul att komma tillbaka till Kina och kunna snacka lite kinesiska. Och sen såklart
häftigt att komma till Sydkorea, Japan. Stället jag aldrig varit på. Hur ofta blir du igenkänd? Ja, det blev ju väldigt mycket i Sverige sista veckorna där. Flera gånger varje dag. Jag bara cyklade och så kom det någon bil och stannade längs med landsvägen och ville gå ut och ta en bild. Skaka min hand och sådär. Och det var väldigt mycket kids i olika orter i Sverige som kände igen mig från TikTok och sådär. Jag har aldrig upplevt något sånt tidigare. Så Rikskändis på några veckor. ja, det har gått, jag vet inte vad som händer här riktigt. Men du har ju fått Men, göra ett gäng intervjuer också. Hur många intervjuer har du fått göra Ja. cirka? Och vilka medier har uppmärksammat? Ja, men det började ju med mitt i Stockholm. De gjorde en grej innan jag gav mig ut på resan. P4 Västernorrland gjorde en grej. Och han är helt ensam på resan och det finns några saker han ser upp för. Jag har hört att rumänska björnar kan vara lite vilda. Och ja, med P4 Jönköping har jag varit live på och TV4 med Jenny Strömstedt. Hela vägen från Karesuando till Mount Fuji. Varför då? Och så häromdagen så snackade jag med Renata Slumska i P4 Riks, vilket var väldigt häftigt. Hon har varit en stor förebild. Renata, alltså du skiner upp här. Vad känner du spontant när du Ja, får höra? jag känner att jag vill haka på Anders. Det är min spontana känsla. Nej, men... Jag menar, bara sättet som du Ja. genomför den här resan på, att du delar med dig så. Jag tror att det är många som intresserar sig för den. Min systerson sa det nu under påskhelgen. Har du sett han som ska cykla till Japan? Jo, gå in på min kanal så ska du få se. Där har jag en intervju med han. Ja, är det sant? Har du träffat han? Jajamän. Men du, i och med att du fått ut budskapet så här. Hur har det gått med insamlingen hittills? Det har gått väldigt bra. Jag hade ett mål på 150 000 kronor för den här insamlingen och nu är vi uppe i nästan 60 000 redan. Och ja, men det har varit privatpersoner som har donerat och ja, det betyder jättemycket. Och sen kommer en väldigt stor donation från ett bolag, Trae Group, baserat på Cypern. Gör något typ av CRM-system. Så stort tack till dem, Wow. verkligen. Men det betyder väldigt mycket och väldigt fint att folk donerar. Så jag tror att vi kommer nå målet i slutet av resan. Hur ofta vårdar du cykeln? Det brukar ske med någon veckas mellanrum. Då ger jag den en tvätt och oljar upp kedjan och sådär. Vars vårdar du dig själv? Och inte specifikt på kroppen då, utan är det duschar i boenden eller hoppar du i en sjö någonstans eller hur Ja, jag hoppas på att kunna bada mer längre fram. Det har varit lite för kallt än. Men jag duschar om jag tältar på en camping. Då finns det alltid dusch. Sådär. Och nu har jag också haft turen att bara bo hos en del kompisar längs med vägen. Så det är väl där man tvättar och tvättar sig själv. det är ju en balans mellan att vilja vara fräsch och samtidigt lära sig att acceptera lite smuts också. Det är ju alltså att vara ute på resa, att omfamna skiten lite grann. Men samtidigt vill man ju kunna träffa folk och att de ska inte avskräckas. Lite grann så. Nej. Vilken kroppsdel har tagit mest stryk hittills? När jag började närma mig Luleå, då hade jag väldigt ont i hälsenorna. Och det kom troligen för att jag hade sadeln för högt upp. Det gjorde fruktansvärt ont. Men sen justerade jag det och det försvann. Och sen började mitt högra knä göra väldigt ont. Eller vänstra knä. Och sen justerade jag sadeln lite till. Jag flyttade bak den lite grann. Och nu har jag hittat någon position som är perfekt. Nu har jag ingen smärta i kroppen alls. Men det började vara också ganska ont i nacken och liksom nedre ryggen också. Som kom bara efter att ha suttit på cykeln länge. Men det har jag jobbat bort. Tror du att du kommer komma till ett sånt läge under resan att du kommer känna det här kommer jag ge upp nu? Eller är det en tanke som du aktivt bara tänker att den ska inte komma in i huvudet, oavsett vad som händer så ska inte den komma in i huvudet? Ja, nej, det finns inte på kartan. Nej. Det finns inte på kartan att ge upp. Det får ta den tid det tar. Det kanske tar längre än vad jag planerat. Men jag ska ta mig i mål. Det är inget snack om saken.
Saker kan hända på vägen. Jag kan ju bli sjuk. Säkerligen kommer jag ta på mig förkylning någon gång eller något sånt där. Och det kommer såklart vara riktigt jobbigt om det händer. Eller skada sig. Men då är det bara att fokusera på återhämtning. Sen tar man vidare. Jag tror att du kommer att nå ditt mål. Definitivt. Mount Fuji, när du kommer fram, ska du även bestiga det? Det är planen. Det vore väldigt mäktigt att avsluta på toppen av Mount Fuji. Det är ju exakt Japans högsta berg och en ikonisk plats. Men enda grejen är att de stänger Mount Fuji, jag vet inte när det är i september eller augusti. Så jag måste pinna på för att hinna ikapp. Eller hinna dit innan de stänger. Men risken finns att jag kommer dit och nej, det tillåter inte någon att bestiga berget. Det är inte hela världen om jag inte får bestiga berget. Men om du ska göra det, är det så du gör det med någon guide då, eller? Jag tror man kan göra det solo. Det är inte speciellt krävande berg att bestiga. Ja, av det jag sett hittills så är jag inte tveksam att du kommer att klara av det. Det ska vara något riktigt olyckligt som händer. Vad blir nästa delmål då när du cyklar via från Tyskland? Budapest som ligger typ 100 mil härifrån. Så där kommer jag nog kanske ta 2 nätter och en vilodag. Nästa mål efter det är då Istanbul i Turkiet. Och det är en stad som jag länge velat besöka. Så där kanske blir några vilodagar också. Så de delmålen har jag. Men sen ska jag bara köra på så mycket det går. Kul att se resan och bli mer och mer taggad. Och likadant sambon också. Ska vi inte skaffa något? Vi måste sova ute. Nu ska vi sova ute. Och det blir mer och mer sånt. Och vädret nu, det ger ju möjligheterna också på ett annat sätt. Ja, nice. En del av mig är glad att kunna ligga på soffan och peta in lite påskgodis och se på någon serie och sådär och inte bry mig så mycket. Men en annan del av mig, den är oj. Det spritter i benen och kliar i själen på något vis. Ja, jätteroligt. Har du någon tur du skulle vilja ta? Liksom någon bikepacking-tur någonstans i världen? Liksom någon sån här dröm? Jag skulle vilja bikepacka över Island. Alltså bara uppleva naturen där. Det skulle jag vilja göra. Att ta sig igenom en lång del av Sverige bara. Och, alltså, som du har gjort nu. Och tälta vid någon sjö och sådana saker. En sån grej skulle vara som öppna upp det lite grann. Ja, men verkligen. Sverige är ett fantastiskt land att göra sånt här i. Man lär känna landet så mycket bättre när man gör såna här grejer. Men om jag skulle ställa frågan, vad skulle du tipsa? Vad skulle du rekommendera av det du har gjort? En bra start om man inte skulle vara i Sverige, om man skulle börja utomlands och sånt. Vad skulle vara en bra start för att bikepacka? Ja, men jag tror så här Östeuropa. Det är bra. För det är annorlunda. Men det är fortfarande ganska bekvämt. Men eller Baltikum liksom, att ta sig igenom de länderna. Det tror jag hade varit riktigt mäktigt. För det är ändå så pass nära Sverige, men det är ändå så annorlunda. Men sen har jag hört mycket om folk som bikepackat i Balkan. Och det tror jag vore väldigt spännande också. Serbien, Bosnien, Albanien. Det tror jag vore riktigt coolt. Ta med mig det. Någonting ska planeras in. Det ska det. Jag bad ju tiden om att men kanske vi kan få surra i 30-40 minuter. Men nu har vi surrat i lite över en timme. Och jag tänkte att vi ska få återgå till det du gör där. Tiden går fort när man pratar om intressanta saker. Det är kul. Ja, och det var jättetrevligt sist. Det var kul att surra en stund nu också. Jag har många fler frågor på lut. Förhoppningsvis så kanske vi kan stämma av framgent. Vi får se hur det funkar, ifall det är möjligt och så. Men tack så mycket för din tid. Grymt bra jobbat hittills och stort lycka till framgent också. Tack Johannes. Kul att snacka.